Ja, välkomna till semifinal mot Hanviken, värdelaget här. Och ja, det är sent på eftermiddagen och femte matchen för dagen. Ja, kom igen tjejer, säger vi allihopa. Jo då, kör Anja. Vi är precis som vanligt. Ja, då blåser vi igång. 15 minuter. Ja, det är bra. Enkelt och bra. Ja. Kom igen tjejer! Kom igen Knivsta! Jag går inte stilla och titta! Det är bra! Bra mamma! Ja, så ja. Det var lite nästan...